That is, aye. Dra den där lite grann. Lite knack där borta. Lite grann bara. Thank you.
sista. Ta en här. Här på plussen lite. Släggan. Ja, det får bli sådär. Ska jag ta den härifrån? Ja. Kan jag torr den här? Ja. Ja, det var. Det är mer svår än de andra. Är den? Ja, alldeles för svår. Ja, då måste jag... Vatten. Thank you.
Bra. Bana. Thank you.
Så.
HCC. Vad är HCC? Tappar bort det. Ett och tio. Ett och tio. Hur mycket? 1,50. 1,55. Ha? 2. Du får ta på den sidan med spaden. Eller 2, ja det är... Det kan man. Ja, vad fan gjorde jag av sågbladet? Har du sett det? Tack. Det här blir trång, hörru. Kolla. Där får man kapa upp imorgon bitti direkt. Yeah, hope. Där är han nog.
Ja. Jag bara ställer den här. Samma backnummer på det här. Ja, jag skrev upp i alla fall. Va? Jag skrev upp. Jag skrev upp. Jaha, ja, du skrev upp. Det är svalare nu än före första. Och en björn i mun. Där man har snygg och torr och törstig och jävlig. Ja.
Fattar inte varför de inte har låst till den där. Det är grinden. Ja, grinden. Ja. Det lägger råbäll, skrot och grejer här. Leka lite då, så får du ta över. Ja? Jag får leka lite. Lite? Ja, så kan du ta över. Ja. Oj. Ska vi köra 68 eller ska vi köra 68?
kommer man inte åt. Var ska vi ligga? Lägga den? Ja. Lägg den bakom stolpen där. Oj då.
A4. Ja, lägg det där. Här kan vi bära bort. Thank you.